några slags bilder. Orr, du vet. Du är jordens största svin! Och de äckliga, vidriga bilderna ska vara borta inom 2 timmar, annars dödar dig. Överansträngning är inget att leka med. Jag vill åka till mammas hus ensam. Kan du inte bara låta mig ta livet av mig i fred? Försökte Kenneth ta livet av sig? Det var jag som brände ner skolan. Vad är detta? Jag stryper henne. Hon kan ju inte gå runt och tända eld på saker. God morgon. Morgon. Ja, du Kenneth. Hur känner du dig idag? Bra. Bra. Du, det står att du har pratat med doktor Öberg. Så ska du träffa honom idag också. Psykologen? Psykiater är han, ja. Ja. Fin blomma har du fått också. Vad är det som är så kul? Inget. Eller mamma kom hem idag? Nej, men hon kom hem innan jag åker. Rökt? Nej. Det luktar rök. Det såg ju gott. Mm. Vad dumt att vi inte kom iväg till pappa igår då. Ska du inte ta och följa med idag? Vi har ju faktiskt inte varit med en enda gång nu, Emil.
Emil. Vad fan gör vi nu? Nu gör vi som så här, nu ska vi leta ännu mer. Alltså, nu ringer vi in folk. 7:30. Emil! Emil, vänta! Vänta, Emil! Vänta! Men de menar det ingen fara, han letar efter min dotter. Stå och lyssna på mig då. Han hjälper mig att leta efter Frida. Mm. Du måste också hjälpa till. Kan du inte göra det? Ja, visst. Säger vi ingenting om att vi tog bilen hit, va? Okej? Okay? Mm. Så. Kommer du med här? Nu kommer du med! Lägg av! Vad gör du? Jag såg alla programmen, tror jag. Hela dagen. Ja, inklusive Bolibompa. Den Björnes magasin, faktiskt ganska kul. Och så finns det ett matlagningsprogram som... Jag har ju inte varit intresserad av sådana grejer förut, men jag tyckte det var rätt roligt. Stör jag eller? Nej. Jag visste inte att du skulle komma. Varsågod. Fina. Kom du hit? Bussen. Emil då, var är han? Han är i skolan. Han sitter nere på parkeringen i bilen. Han vill inte följa med upp. Jag måste gå nu, så jag har en kund 10:00, så får jag inte missa. Vila dig nu och kan du ringa mig sen när du är klar här, så kommer jag hämta dig. Bra. Hej då. Hej då.
Hej tjejer. Har ni sett den här tjejen? Ring det här numret om ni inte ser. Om ni ser henne så ringer ni det numret direkt. Här, varsågod. Lova mig det, ring direkt. Ja, för hon är borta. Så om du ser henne så ringer du på det numret. Ta några stycken till här. Och se till dina kunder också. Okay. Att se dem henne så ringer de på de två numren som är där nere. Okej? Okay? Okej. Okay. Jättebra. Du din jävel, nu låter du bara näsan vara i fred, hör du det? Fattar du? Hur gammal är jag? Två. Vill du ha mer? Det är mysigt att ha barn. Ja, det är fint. Oj. Så han bor hos dig, eller? Ja, eller... Jag vet inte, vi är riktigt bestämt hur vi ska ha det än, så vi delar lite på det tills vidare. Vill du ha mer? Ja, vi ska väl ta och röra oss hemåt lite. Ja. Bara köpa lite mjölk. Okej, jag ska gå till grönsakerna. Okej. Ja. Jag tänkte bara, vi kanske kan träffas någon gång. Ja, det skulle vara kul. Jag tar en öl och sånt där. Visst. Jag kan ju ringa dig. Okej. Hej. Baby. Vad söt, va? Så. Vad bra att du kunde komma så fort. Ja, den gröna pyjamasen kom lite bajs på så den lägger i tvätten. Ja. Men annars så... Det var hemskt här med Frida. Jag skulle bli helt tokig om något sånt hände, Johnny. Vi får prata mer sen. Mm. Hej då, Johnny. Tack för att ni kom. Vi är jättetacksamma att ni kunde ställa upp idag. På kort varsel. Vi ska börja med att gå upp till skogsbrynet här. Där väntar några kollegor som ska ge gula västar som ni ska få när vi letar. Så vi börjar med att gå däråt. Hej. Hej, du måste tjena dig. Emil, extra nycklarna. Jag behöver dem. Jag vill ha tillbaka dem. Ja? Extra nycklar. Förstår jag tillbaka? Jag behöver dem. Förstår jag dem? Du vet varför. Tidigare idag med Kasha. Det funkar inte. Du visar ingen respekt. Jag vill tillbaka nycklarna. Tack.
Hoćeš ti da mi kažeš respekt, ha? Ti si se našao, jel? Snakar du för skit? Hoćeš ti da mi kažeš taj respekt? Prata svenska, ne kaže mi. Vad vet du om det, Goran? Ha? Vad vet du om det? Om respekt? Čemu ti pričaš? Svenska, Goran. Svenska. Du säger att jag inte visar respekt. Visar du respekt? Att bestämma allt själv. Och inte ge mig ett chans att hjälpa till. Är det respekt? Är du klar? Du kanske ska svara honom. Dani. Ja sam mislio da smo ti braća. Da smo familija. Ali od toga nije ništa. Nema ništa. Det är då. Det var inte meningen. Jag skulle bara skämta lite. Det är roligt ibland. Inget annat. Vi måste gå nu. Kom igen. Skit i henne. Va? Frida! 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 Det är så blåst. Fattar inte jag kunde lita på. Nu vet du hur det känns. Vadå? Blir lurad. Va? Jag tänker på Pontus och allt du sa om honom. Jag vet hur det känns. Blir lurad. Varför säger du så? Varför säger du så nu? Men jag bara säger det. Nej, det gör du inte. Du menar att jag förtjänar det, eller vadå? Snälla någon, det säger Vanessa, det säger jag väl inte. Men vi måste väl kunna prata om det. Jaha. Och så går du, så fort du inte får som du vill. Har du sett Johan? Ja, jag såg han utanför. Okej. Fan. Har lite kött, är du? Juan. Har du kommit doktor där uppe idag? Kan han ta upp läkare? Det lär mig uppe där man där smissar sig.
lagar sig du. Ska du inte äta lite? Jag trodde du fattar hur mycket jag älskar henne. Vet du vad de andra är? De letar efter Frida. Vad sa du? De letar efter Frida, sa jag. Har du barn? Vad sa du? Har du barn? Nej, det har jag inte. Vi vet inte var hon är någonstans. Hon är någonstans, men vi vet inte var hon är. Så... Man måste ju vara någonstans. Man kommer hitta henne. Det är många som letar. Tror du det? Absolut. Ungar är som katter. Springer bort. Sen så kommer de tillbaka. Som katter. Små kattungar. Sen ska jag ange funktion efter definitionsmängd. Ja, vad är det du inte förstår? Alltihop. Hur är det med handen? Det är väl rätt okej. Det viktiga är att man knyter näven. Okej. Har du varit hos mamma? Ja. Hur är det med henne? Hon är helt sinnessjuk. Kan inte du komma hit? Jaha. Jag trodde bara du skolkade.
Är du så sjuk? Men vi kan väl höra oss imorgon. Okej, hejdå. Bernard running forward and then he slips it towards the left side and he's been caught. And it's a free kick to Newcastle within about 30 yards range. Well, see if Rob Bear can pull the trigger and hit the target. That's the main thing from that distance. Is it the wrong side for him? Sort of inside left channel? No, I think it's a matter with him. I think he scored a goal like, similar to this position at Anfield, was it last season? Yes. I don't think it really matters which side he's hitting them from. Och sen är det svart. Nu gör du så där igen. Bara sitter och stirrar på mig och säger ingenting. Är det psykologernas regel nummer ett? Ja. Sitt tyst och vänta tills psykfallet öppnar sig av sig självt och förtäljer eder sin vrede. Jag är inte psykolog. Och du är inte psykfallet. Men du fortsätter just. Varsågod, fortsätt, Kenneth. Jag har väl tro på hjälp, ja. Det är det som man säger. Jag tror på hjälp. Jo. Vad vill du ha hjälp med då, Kenneth? Jag tror på hjälp. Ja, som du uttrycker det, det brukar se lite annorlunda ut. Men låt oss gå tillbaka lite. Vad var det som ledde till ditt beslut? Att ta steget? Jag vet inte. Just nu så är det svårt att fokusera. På saker och ting, det är splittrat liksom. Ja, jo. Det vore väl konstigt annars. Men jag har aldrig fattat hur det fungerar. Jag fattade inte. Jag har aldrig gjort det. Vadå, hur vad fungerar? Det här. Vadå, det här, nu, här hos mig? Nej. Alltså, det här, allting, hela skiten. Nej, gör någon det. Men ta någonting självklart som det här med att alla ljuger. I det sociala, i affärer, överallt. Alla vet att det är på det sättet. Alla vet det. Men sen så finns det ändå de som tror... Som faktiskt tror att det inte är så. Och jag är en av dem. Förstår du vad jag menar? Men alltså vänta lite grann nu. Vad är det du säger nu, Kenneth? Vadå? Du tror att alla människor ljuger? Ja. Ja, men jag säger ju också att det finns vissa människor som inte tror det. Och att jag är ju inte en av dem egentligen, men vad det gäller hela serven så... Men stopp lite, alltså... Alla människor ljuger inte. Nej, men jag säger ju inte det heller. Men de flesta gör det. Herregud, det är ju en del av det sociala. Men så är det inte heller. Varför tror du det? Va? Men hur länge har du trott det, Kenneth? Va? Att folk ljuger? Ja...
Jag tror att vi stannar där för idag. Jag kommer att skriva ut dig idag. Du får åka hem tidigt. Idag? Vadå, ska jag åka hem idag? Ja, vadå, vill du inte det? Är inte det lite tidigt? Nej, tycker inte jag. Eller vadå, för tidigt för vad? Ja, vi ses snart igen. Är hon där inne? Lugna ner dig. Släpp in mig för fan, säger jag! Titta på honom. Ida! Hur gick det? Dåligt. Jag har lagat mat. Vi ses. Emilie, skål som Benjiro är. Just det, jag är så glad att jag är där med det. Jag är så redo som. Så redo, vad är det? Heidi. Fortfarande? Ja, jag antar det. Tänk om någon har tagit henne. Ja. Har du gått? Det var gott. Jättegott. Fundera på en sak. Vad skulle du säga om att om man börjar jobba med mig? Jag menar inte som en anställd utan som en kompanjon. Partner. Vi delar företaget lika. 50-50. Bröderna Halilovic städ. Och sanitet. Det var samma. Så prova det, Peter. Kör han. Då går han. Går han. Super. Skål. Städ och sanitet. Nej, låt mig bara så här. Nej. Tjus. Går du inte av nu så får du följa med till garaget. Mm.
kan väl göra det igen? Absolut. Ja, jag ska väl gå då. Ja. Men hej då. Hej. Du var på sjukhuset. Ja. De skrev ut mig så jag åkte hem. Vad är det där? En katt.
sin ordna sig till slut.